Arv inom objektorienterad programmering innebär ju kort och gott att vi har någon form av basklass och sedan kan vi då skapa klasser utifrån den här klassen. Det tänker jag vi skulle hitta på nu. Vi har ju sedan förra gången när vi gick igenom lite grann hur objektorientering fungerar här i videorna så skapade vi ju en bil, en car, och den hade vissa egenskaper och så vidare. Jag vill nu skapa en electric car och en electric car är en car Fast den har dessutom en funktionalitet eller en egenskap som heter batterikapacitet. Så vi utgår ifrån klassen car och sedan så ärver vi ned egenskaper för bilen, alltså för car. Och dessutom lägger vi på batterikapacitet. Så vi har en car och sedan så ärver Electric Car ifrån den här. Hoppas det blir tydligare när jag förklarar. Vi tutar igång. Här, här har vi min vanliga klass Car och den ser ut precis som den gjorde nyss. Vi ändrar ingenting i min klass Car. Jag vill göra mig en ny klass som ska ärva ifrån den här klassen. Jag vill göra mig en Public Class den här klassen ska vara en electric CAR. För att berätta att Electric Car ska ärva egenskaper ifrån basklassen som heter Car så skriver jag kolon Car. På det sättet så ärver helt enkelt den här nya klassen Electric Car, den ärver alla egenskaper som finns i en vanlig car. Så, det som då är alla egenskaper som finns i originalklassen finns även i den här klassen. Men det som dessutom ska finnas i den här ärvda klassen Electric Car, det dess dessutom ska finnas i den är en Public Int och vi kallar den för Battery Capacity. Varför har jag valt så krångliga ord? Så en elektrisk bil har dessutom en kapacitet så vi behöver göra get och set-metoder på den där. Så, när vi skapar oss en ny bil eller en elektrisk bil så utgår det ju det hela ifrån våran konstruktor. När vi gör en konstruktor så för den här ärvda bilen så används den vanliga konstruktorn, allting ärvs, alla funktioner och egenskaper ärvs till barnet. Men just när det gäller Electric Car, när vi skapar en Electric Car, då vill vi dessutom berätta utöver årtal och märke så vill vi dessutom berätta vilken batterikapacitet den här har. Jag gör därför en konstruktor som har samma namn som klassen. Långt krångligt ord. Jag har lyckats stava en gång så jag kopierar gärna den där. Så, min konstruktor den vill ju ha i vanlig ordning ett String Brand. Den vill ha en Int Year. Det var de sakerna som var så att säga gammal skåpmat. Det vi dessutom har här är en int battery capacity. Jag gillar verkligen att skriva det ordet. Jag vill dessutom ha en battery capacity. Allt det här ska ärvas ifrån basklassen, alltså den som vi ärver ifrån. Vi ärver ju ifrån klassen car, så våran eh, konstruktor ska alltså ärva saker och ting ifrån basklassen. Brand och year behöver jag inte göra någonting med därför att de finns redan i basklassen. Det här battery capacity den finns ju inte i basklassen så den behöver jag lägga till. Jag använder ordet base för att berätta att vissa saker finns i basklassen. Det som finns i basklassen är brand och year. De sakerna finns i basklassen. De behöver jag inte skriva. Däremot, det som är nytt för den här är ju batterikapaciteten. Så jag säger att battery capacity är lika med samma sak fast med små bokstäver. Så vad händer då här? Jo, Electric Car ärver ifrån car. Electric Car har alla egenskaper och alla funktioner som en car har. Däremot, min Electric Car har dessutom en Battery Capacity. När jag i konstruktorn skapar en Electric Car så måste jag utöver eh, de här som fanns sedan tidigare berätta att det finns något som heter Battery Capacity och hur jag initierar Battery Capacity. De andra sakerna, det vill säga märke och årtal, de sakerna finns i basklassen. Så de sakerna behöver jag inte göra någonting med. Min elbil ska kunna göra en funktion som inte, så att säga, vanliga bilar kan. Vi kan väl, eh, kan väl skriva här eh, ny egenskap för elbilen. Så vi har lite kommentarer skrivna runt det där också. Alltid bra att ha. Och det här är då min konstruktor som anropar basklassens konstruktor. Och så. Det här är min konstruktor. Elbilen. Fungerar som en vanlig bil fast vi ska ha en ny funktion som är då specifik för elbilen. Funktion specifik för elbilen. Eftersom vi ärver så kan min Electric Car redan start. Den kan redan get car age. Så den kan de sakerna. Men jag vill ju att man ska kunna ladda batteriet på sin elbil också. Så jag gör en liten funktion som gör att jag laddar batteriet. Eh, charge battery får den funktionen heta. Så. Och charge battery, det behöver inte vara så hemskt mycket mer än att jag helt enkelt skriver ut att jag laddar batteriet. Rightline och det jag skriver ut är... Kaching, kaching. Så, så skriver jag ut exempelvis... Eh, eh, brand, alltså vilken märke det är på bilen. Laddar batteri... Batteriet på... Och sen så kan vi ju kanske skriva ut hur många kilowattimmar batteriet är också. Det är ju helt enkelt Battery Capacity. Men den är svår att stava till så jag kopierar det där långa ordet. Kilowattimmar. Så. På det sättet så har vi då skapat oss en klass som heter Electric Car som ärver egenskaper ifrån en annan klass. Vi kan se arvet på grund av att det står kolon cool car. Då vet vi att Electric Car ärver egenskaper ifrån klassen car. Electric Car har en brand, har ett year, kan start och kan get car age. Dessutom har vi en battery capacity. Vi har en battery capacity som sätts när vi skapar våran elbil. Och vi kan dessutom göra charge battery. Om vi kör det här nu. Vi använder absolut inte våran Electric bil ännu så utskriften lär bli samma som den var alldeles nyss. Volvon som är 6 år startar. Men nu vill jag bygga ut lite grann här och använda min elbil. Jag skapar mig en Electric Car. Kan jag väl kalla den för My Tesla till exempel. Och My Tesla är en New Electric Car. Och vilka egenskaper vill jag då ge den här nya bilen? Ja, det berättar vi här. Det här är en eh, Tesla. Den är från 2020. Och eh, den har batterikapacitet på 100 kWh säger vi. vi Skapar en instans av elbilen. Det är det vi gör där. Utöver det så kan vi då använda alla vanliga funktioner. Eh, ärvda funktioner används. Och vad vill vi kunna göra? Vi vill kunna se till MyTesla.java vad kan den? Vi ser att den kan start. Trots att vi inte har implementerat funktionen start så finns den där och funkar. Vi kan skriva ut eh, hur gammal den är. Jag lånar den där raden och eh, pastar in där. Och bilen, det är inte my car det är MyTesla som jag vill skriva ut hur gammal den är. Så, och vad finns det fler för saker som den här kan göra? Vi kan ju ladda batteriet exempelvis. Så vi säger mytesla.com/battery och så laddar vi batteriet på den där. Så på det sättet så kan man då använda lite funktioner som finns i elbilen. Vi provar och ser om jag skrivit fel eller om det har blivit rätt. Det verkar bli rätt. Så, det vi skriver ut då från den här funktionen. Här är de två gamla sakerna att den är sex år och att det är en Volvo. Det var det gamla. De nya sakerna är det vi har gjort under där. Eh, Tesla från 2020 startar. Jajamensan, det är startfunktionen som vi har där. Det är den funktionen som ger upphov till den där raden. Bilen är och GetCarAge på samma sätt. Det är ingenting som vi har skrivit i klassen Electric Car. Den ärver ju saker och ting från sin basklass Car. Så GetCarAge finns såklart både i basklassen och i den ärvda klassen. Och det kan vi göra att vi kan skriva ut att bilen är fyra år gammal. När vi startade den så var den ju från 2020 som bekant. Slutligen så har vi då en funktion som är specifik för min ärvda klass. Charge battery kan man inte göra på en Volvo utan där behöver vi en elbil så Charge battery-funktionen som ger ut, ut som gör att den där skrivs ut. Tesla laddar batteriet på 100 kilowattimmar. Det var ju saker som fanns bara i min elbil. Så här har vi då använt lite elbilsfunktioner och elbilen helt enkelt gjorde vi på det där sättet. Saker som kan vara bra att komma ihåg här är naturligtvis de att eh, när vi har en elbil, en bil som har ärvt ifrån någon annan bil, det står car där uppe jag lovar. Eh, Vår elbil använder en egen konstruktor fast inte helt egen. Vissa saker finns med i basklassens konstruktor. Det säger vi med det där att Brand och gear, de två grejerna hämtas, alltså här, de använder vi basklassens konstruktor till. Den där prylen å andra sidan, den finns inte med i basklassen så därför måste vi i den här konstruktorn ge även Battery Capacity ett värde. De andra sakerna, Brand och Year, behöver vi inte berätta i den här ärvda klassen. Därför att de egenskaperna finns redan ifrån förälderklassen helt enkelt. Charge Battery-funktionen var en funktion som var specifik för just elbilen. ChargeBattery-funktionen säger märke, laddar batteriet på och så hur många kilowattimmar som nu batteriet är på. Så. Det var en liten recap på hur ARV fungerar i objektorienterad programmering.